Dags för pekleken. Är ni redo? Ja. Vem är mest morgontrött? Nej, det är Marcus, 100%. Ja, men det är 110% Martinus. Vem kommer mest sent? Nej, det kan du inte. Men vi ska på fotbollsträning. Det är du. Nej, nej, nej. Vänt lite. Han ringer pappa. Nej. Vi ska ha facit på det. Vi ska ha facit. Hallå. Hej. Vem är det som är mest senest? Med eller Martinus? Martinus. Hej, hej. Ha det. Ha det. Det är intressant. Vem är sämst förlorare? Oj. Nej, Marcus, det vet gott vem som är det. Marcus blir som ett litet barn när han tappar. Han ligger nere och gråter. Vem sjunger bäst? Sån, bägge två. Ja. Ni kanske har likadana röster. Nej, det har vi inte. Vem är mest trolig att sjunga fel mello? Nej, nej, nej. Jag är självsäker på det jag ska syn. Ja, men vi måste följa att det blir du. Ja, men jag är också säker. Du måste roa ner. Nej, men gud.